den där var ju nästan till död ju. Sen hade jag bara den där skeleton huvudet, bara med en sån här kobam. I level 30. Jag ska lägga i alla, verkligen alla mina dåliga Pokémons här inne. Det var en tight match. Det var en väldigt tight match. Men du, vi kör runt med bara tre Pokémons. De tre bästa vi har. Okej, okay, men då, hur länge in i datorn då? Man drar in eller man så trycker på dem och så flyttar man dem bara. Men det var fan... Jävlar! Alltså, nu fungerar. Min Mashok, den är verkligen OP, min Mashok. Den är bättre än din. Tänk när jag lever upp den här Mashoken. Okej, okay, nu har jag bara mina tre bästa kvar. Ser du den där röda pelarna där borta? Vänta. Ja, jag ser den där röda pelarna. Där är det som sagt att säga. Okej. Har en till Mashok. Jag ska one-one han. Tänker på att få en till. Jag går ner i grottan. Okej. Okay. Wow, what the fuck? Det dog nyss. Det här är verkligen en tight match mot mig och Mashok. Wow. Pokeball, är du seriös Hugo? Hur tänkte du nu? Jag vill att du ska poka. Poka är bra. På Facebook. Vilken är din startpokémon? Din startpokémon? Ja. Vilken level är ni? Jag har ingen aning just nu. Okej, nu har jag två Mashoks. Jag ska bara gå och heala. Den är 24. Vilken level är din startpokémon? 24. 26. Okej. Okay. Men jag kör inte så mycket med den längre. Inte jag heller. Nu har jag två Mashoks. En level 38 och en level 42. Nu ska jag träna upp min så den blir en... fan heter det? Fan, glöp bort det. Jag vet annars. Charizard, ja. Charizard? Ja, oh, just det. Du kommer få Charizard. Ja. Just det. That's pretty OP. Oh shit, där kom din, ja. Hur kom din hit? Jag har ingen aning. Jag har bara typ mitt kameran och upp dit. Ja, nu ska vi se. Okej, nu är jag ganska jag möter sådana där jävla golden bat. Jag har två stycken Mashoks, det är de två bästa i spelet. Run bitch, run! Jag vill inte möta dig. Åh, jag hann inte helt, jag gillar inte den där Zubat. Min Mashok kommer äga den där Zubat så enkelt. Bara så vet jag är nere i grotten. Ja, jag är också här nere. Jag försöker hitta dig. Borta verkar vara något intressant. Alltså, går det lite gräbban i 8000? Alltså, nog för att den här killen måste ha lagt ner väldigt många veckor på den här mappen, men... Han kan väl i alla fall göra grottorna lite bättre än med World Edit. Menar du? Alltså, jag klagar inte. Jag skulle aldrig klara att göra den här mappen, men faktiskt, det är ganska dåligt av honom. Nej, det är en dålig grej. Wow, wait, what? What? Den här grabben vill ha han bara, jag vill fightas med dig. Jag bara, okej, dö då. Men vart gick du? Den här grottan tog ju slut. Ja, där. Grottan tar ju är slut. Är du ute nu? Är du ute? Nej, ska jag komma ut? Nej, jag är halv försöker ge ut nu. Men grottan tog ju slut direkt. Jag hittade inte utgången. Men grottan tog ju slut efter typ 2 meter. Eller är det helt blind? Det blir blind. Och så grottan jag är nere i, den tar slut direkt. Det finns en steg. Nej, det gör det inte. Jo, för var den som har blivit i Pokémon Centret? Var den som har blivit nere i Pokémon Centret? Alltså jag är nere i den här grottan men det finns ingen väg ut. Jo, det finns inget säkert med berg ut, men det fanns en steg ner. No shit! Jag kan ju inte ha kommit ner i grottan utan stegen. Jag håller på... Nu finns mer steg. Alltså en steg innan den här stegen, du vet. Den stegen man kom in i, den stegen där kommer inte ner. Jag menar i den grottan där. Jag håller på att försöka hitta... Jag gick ner till en steg innan jag kom där, så... Leta för ett annat ställe. Alltså du... Det finns ingen stegen någonstans. Jo, det finns det! Fan, kolla runt på lite. Men jag såg ditt namn, vart gick du? Va? Finns stegen? Jättebra.
Det är inte vad du missar. Hittar ett hål i marken. Men ifall den är svår att missa, då är jag helt retard, för jag har gått till hela grottan och jag inte hittat den. Ja, det finns två stegar. Det finns bara en steg och en till mig. Stepa bara ner till mig då om du tittar. Här nere är jag nu. Ja, vänta, den där stegen, vart var den? Nu måste jag upp och kolla det. För det där stämmer inte. Ja, det var inte den stegen jag kom upp i. Eller kom ner i. Okay. Här var det någonting. Här kom jag inte ifrån. Och det har jag kollat den här gången, den var slut va? Det kanske inte, nej, det är inte samma gång. Exakt, jag hittar den här och jag är bäst. Jag kommer leda oss ut ur den här grottan. Du suger. Det där kan vara utgången. Jag tror det också. Eller så är det en återvändsgränd. Eller? Nej. Fuck! Nej, det var bra, finns ljus där borta. Mot ljuset. Det är ljus där borta. It's ljus. För ljuset bara. Follow the light. För ljuset. Jag lovar att ljuset bara är för att det är långt ifrån. Vilka level är dina på mig? 24, 12, 38, 42. Det är igen. Ah, årsvenskan. Den här fan grottan är helt jävla omöjlig, kommer jag ut där. Ja, när man har gått ner kommer man aldrig upp igen. Då var det här. Jag hittar någonting, kom. Där du. Här. Genius, Terios. Ja, det här vägde du på mig. Känn på mig. Yeah! Wow, Genius, vänta, Terios. Vem är det där? Det är den där killen med boxningshandskar. Åh! Han vill jag ha. Och vad är det för kille där borta? Okej, han var jättedålig. Men jag fångar honom ändå. Åh, vad är det här? Jag ska fånga honom med en vanlig. Vad fan är det för typ? Jag skiter i den. Han är jättedålig. Jag dödar han bara. Okej, jag vill gå vidare. Okej, jag går vidare då. Jag vill kunna möta den här flygande saken. Den verkar bra. Wow, vad är den där gröna? Nej, vet inte fan. Observatorium. Jag tror det här är med Pokémon-flygan. Förväcka Snorlax. Åh gud vad kul det är att spela det här målet. Jag vet inte varför. Jag fick bara en attack och säga det. Ja, det är tornet han får se Pokémon-flyg. Pokémon-flygan, fuck jag här utan. Jag vill ha Pokémon-flygan, jag vill ha Pokémon-flygan. Okej, det här var ju svårt. Åh nej, vad komplicerat det här var. Fan, man kan inte gå emellan stegar. Eller, vad fan det är. I normala är det vägg. Ja, det är jättesvårt i det normala. Ja, men här är det bara... Här är fan hardcore. Jag vet inte ens vart den riktiga vägen är meningen att den ska vara. Så... Nej, det är helt jävla random. Fan, jag är inte här hoppa bredvid. Men snälla. Man bara, åh nej, det här är för svårt för mig. När han gjorde mappen märkte han inte att det var jätteenkelt. Jag gör pop med det här blir healer, om man går bara med det här blir healer, typ pop med det healer. Vänta, va? Här är några normala facklor, vad är det här? Jaha, det var en till steg där, fuck you då. Bitch, please. Jag lovar att det är så här. Okej, what the fuck, inget här uppe. Vad är något sånt där? Wow, Begun okay. Intruders, Marowak, 47 Marowak. Det är Cubans uppgradering. Vem fan är Marowak? Det är Cubans uppgradering. Och då kan vi inte slå. Jag kan. Nej, jag kan inte slå. Jag har inte fått den slagen. Så nu fick jag ett slag. Åtta Cub. Jag vill fånga honom. Jag ser inte honom. Du kollar upp i taket. That's why. Inte att jag bara får Pokémon skamma. Hur fan, den här mappen är asbra gjort, jag verkligen. Förutom du den nere. På den. Vibrava, kom igen nu, you can do this, Vibrava.
Gör den bästa attacken du har. Åh jävlar! Oh, okej, okay, du går vinner. Ifall inte han ska döda dig på ett slag, då är du helt körd. Okej, okay, han är så ägd. Åh, jag tycker synd om han är så gullig. Försök fånga han. Bitch pose. Fånga han. Gick det, ärligt talat? Ah, ja. Jag har ingen aning om jag ser ut den, så jag är inte rätt. Men det är, du vet den där gulliga dinosaurien som du... Jag fick han! Det är den där gulliga pappan. Ja, 47 ja. Kolla. Jag ser honom då. Han är inte lika gullig nu. Ja, nu har du rekordet till högst level. Bitch, please. Min högsta level är 42. Ja, vänta. Ska vi in min sån här killen. Okej, nu ska jag bara svinga ner. Här var ingen hjälp på min flot. Fast vi var på spelet, va? Men nu har ni klarat spelet. Man bara, aha. Då var det här mer en adventure map. Ja, kanske. Ifall det här är en adventure, ifall det här visar sig att vara en adventure map, då kommer jag allvarligt. Rage då. Ja. Vad fan? Teres lever inte inne i Pokémon andan. Jag vet skin allting. Och i Tetrapack och så. Jag har också Tetrapack. Ja, men jag har ju Tetrapacken. Ja. Sånt. Okej, nu är jag level, jag är typ level 40 nu och då tänker jag köpa lite. Jag har en rosa pluttepluttt. Jag är säker, men vi säger att vi kan köpa Ultra Ball här. Och där ute kan man fånga vatten-Pokémon. Ja, vänta. Jag kom in i shoppen. Vart är den då? Ja, där är den. Okay. Jag tänker köpa en Ray Candy Great Mice. Jag ska köpa jättemånga Great Balls. Jag tror att vi kan köpa Ultra Balls nu, säkert. Okej, okay. Ska vi göra det? Ja, det kostar 10. Jävlar, jag köper 2. Oj, här. Akta dig. Jag kan inte kasta upp den, så är jag. Okej. Okay. Oj, sorry. Lite fel, kanske? Ja. Fast de är mest Pokémon, vad fan, det finns en jävla grej på. Fuck, jag vet inte kaffe. Nu har jag inga levelar kvar. Okej. Okay. Tänk köpa 2 såna här, okej, det är ju inte alls, jag har bara en kvar då. Okej, jag går tillbaka. Vänta, jag kan fan lämna den här på min... Charlie Grace Moise. Vad ska jag get fast med mig? Ja. Lägger jag? Jag ramlar ner i void. Säg inte till Seren Clash och vi förlorar allting vi gjort. Test. Du står still med mig. Så. Save all. Vad händer? Skriv kontrollen, fuck. Jag gjorde det. Crash den server för dig med. Ja, som en crashare. Fuck! Kom så tillbaka. Save all funkar inte. Nej, inte startar om kodverkningen vi är kvar. Jo, ifall jag startar om konsolen, då kommer inget vara kvar. Allvarligt. Nej. Men Pokémon är kvar ju, det var ju som en bytte mapp innan också. Vi behöver bara springa in på antalet hela tiden bara. Flyga oss lite då. Okej, jag prövar att stänga ner. Fan vad bra det här blir. All uppklippning har blivit ungefär cirka 10 minuter. Alla mina videor blir typ cirka 10 minuter. Så jag kan sätta in 2 sådana videos som blir ett avsnitt. Jag spelar in nu. Spelar du också in? Ja. Okej, okay, förlåt. Det var någonting som hände i servern. Vi ingen aning vad. Men allting var kvar. Ja, nu tänker jag göra den här leveln. Nu är det min kärmin med level. Du, kom hit. Ja, men det här kan bara köra lite pokébollar. Kom hit. Varför då? Det är så jävla ful kille här. Men där ska jag kasta ut mina grejer där. Kraschar den igen? Nej. Nej, nu funkar den igen. Vad är det?
Vänta lite, jag tror jag kommer helt fel tal. TP till mig då, vänta, TP. Jag kom till helt fel, sa jag. Jag var i den här vattenmiljön. Kolla, kolla. Ja, men, det var, han försökte växa det innan. Jag kan gå till Pokémon gymmet, va? För jag tror det är det som gör som satt på pointen. Mm. Det där. Först nu, jag har aldrig använt våran Pokédex. Nu ska jag göra det. Jag har kollat lite i det. Jag vill ju visa liksom lite vad den kan göra. Vad fan, det funkar ju inte. Ja, den visar mina Pokémons. Ah, gullig. Men det är alla du har träffat ju. Alla du har mött. Jag tänkte jag bara, jag ska visa lite. Men ja, fan, det funkar inte. Illa att jag fångade en 42 Mashoke med en vanlig Pokémon-boll. Jag fångade aldrig mina vanliga Pokémon-bollar. Jag har ingen annan vanliga Pokémon-bollar. Jag har 2 Ultra-bollar, 9 Great Ball och 4 Pokébollar. Nej, jag har ingenting av dem. Jag kör på normala Pokémon-bollar. När du hittar en jätte-OP Pokémon då, och så kan du inte få den. Alltså, verkligen kan inte. Då är det nej, det var en kille som fångade Lugia med bara typ 100 Pokébollar normala. Alltså. Ja, jag vet, men då hade han ju astur. Nej, jag hade typ dika sönder, men jag hade rökt lejan bara som kika sönder. Åh, jag vill fånga vatten. Åh! Magikarp! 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 We must fucking... Vänta, om vi går ner det som vi drunk. Magikarp! Åh, jag har Magikarp! Vi kan kasta! Yeah! Åh, Magikarp! Åh, Magikarp! Det är min favorit dum i huvudet Pokémon. En sån här Starrrrr. Bag! Pokéball! Åh, jag har en Great Ball! Fight. Magikarp, det är min. Och sen var jag till med det där fanheten. Magikarp? Nej, Magikarp man utvecklas, vet han. Den är sol och blå och... Ja, oh, just det, de blir ju jätte-OP. Ja. Nej, jag heter Magikarp. Han det är någon sån här lång vattenorm, eller hur? Ja, jag vet. Jag har glömt bort dem lite namn. Jag har glömt bort lite namn, men jag... Det var säkert på Google sen. Gyarados, vem är det? Gyarados, vem är det? Nej. Jo, det är Gyarados, Gyarados. Jag fångade en Magikarp. Ja, men Gyarados heter han. Jag är typ funnit på säkert på den, Gyarados. Okej. Min favorit Pokémon var Grodon när jag var liten. Det var den stora röda. Dinosaurien. Ja, tror jag. Jag vet. Jag kan visa en bild på honom sen. Jag är Gyarados, ja, nu vet jag. Han är på en liten köttelen på... Shit! Vilken level är den här grabben? Fan, jag fick killa en... 37 Tentacruel! Tentacruel, men fan är den igen? Vänta, nu vet jag, det är nu, jag vet hur jag vet. Ja, det är Horse. Ja, jag visste vad det är, ja. Ja, jag vet, men de är så jävla bra de där. Ska vi... Åh, jag måste levela upp min Magikarp. Vi går tillbaka till salen, det fanns en annan väg också. Jag får bara kolla på sin plats. Men jag måste fightas med några med min Magikarp. Gud, det kommer se konstigt ut, en Magikarp på land. För att du måste bete först släppa ut i hand och sen byter du. Så han ska på levla. Vänta. Dör han ifall man låter honom ligga på marken? Nej. Nej, bra. Jag kommer fight den här sen för lite XP. Och sen byter Pokémon till en... Marine. Headbutt. Okej. Vi kan väl låta varandra vinna en match. Vi kan träna upp våra bete matchkart. Här är Mashoke. This is going to be cute. I will change my Pokemon to a level 42 Mashoke. And I will kill him with my vital throw. And he's like dying, this Mashoke. He's not having a chance, you know. Min Magikarp level 15, 16, 17. Mm.